Ja, Niklas, du får inte jobba med oss tyvärr. Nej, jag vill inte jobba med den då. Jo, det får du. Vi löser det på något sätt. Men varför kör alla på mig? Vad är det frågan om? Men vad gör... Vad är det frågan om? Varför skriver... Nu följer de efter och så bara vi bråkar. Nu får jag kåtsladd på bilen! Men slut... Men det går inte. Varför vill alla bråk? Nej, men det går inte. Det är som på bron. Det är som på bron. Nej, men det går inte. Men sluta! Alltså, jag får tuff juck. Vad har du gjort? Ja, men det... Aj. Slut! Jag testar på den här då. Ja. Mikael, du gick där! Wallahi, jag säger upp mig också. Bilen för helvete. Ja, säg upp dig. Du får ta Dante tyvärr. Alltså, jag kommer placera C4 här. Okej. Hej, vänner. Kul. Munnen full med mos också. Någon säger det, jävla fläskis. Alltså, jag ger upp. Jag går och sover. Ring mig imorgon. Lägg av. Lägg av, du. Finns det inte någon lubo min man kan få hjälp av? Nej. Inte det heller. 7000 kronor när man skulle få ut en sticka. Oj! Oj! Oh, Elos! Hur gick det? Hur fan kör ni era jävla Tourettes idioter? Hur gick det, Herman? Ja, det gick bra. Niklas. Herman, hur fan gick det? Jag åker parkera. Oj, det var Jörn! Nej! Nej, Jörn! Nej. Det var inte mot mig. Oj då. Hej då, Herman Fors. Ja, vi måste lämna in att titta bak. jag kommer tuppa det som helst. Han smällde till. Pussy Destroyer 1337. Titta, Chloe var rolig. Ja. Jag har ollat din mosbricka för övrigt. Va? Så kan du inte säga, morsa. Vad sa du? Så kan du inte säga. Per Albin ska prata med Dante. Nej, nu har han gått med på att hjälpa mig. Alltså, håll käften. Gå ut. På Gud, nej. Nej. Du vet mycket väl att han kommer lyssna till varje. Ut. Alltså. Men David. Jag spelar Odyssey, men jag måste agera. Entry frag and rent the fight. Förlåt. Nu börjar bli tokig. Nej, men vad fan, inte jag. Nej, inget jävla. Nu tar du ut avstånd från honom. Nu räcker det. Vi kommer sluta ha det mer. Vad gör du? Slå inte min syster! Nej, akta er för de här! De säger fula grejer! Akta er för de här! Vad håller du på med? Vad gör du? Oj. Lugn ner med sig, gammel! Bra! Kör! Okej, kom Mikael, hade det där varit jag, då hade du låst och stängt av motorn. Varför suckar du åt oss i en orange? Ligan kommer där. Nej, för helvete, spring! Slå inte mig! Vad ni än gör, slå inte mig! Låt han vara. Nej, lås upp bilen. Hoppa in i bilen! Hoppa in i bilen! Jag kommer dö! Hjälp! Hoppa in i bilen! Andord. Vad som är Fiddlesticks ulti. Jag bara kom. Oj. Oj. Ring polis. Micke!
De slog ner han. Backa, kör in bilen i väggen. Vi måste åka till sjukhuset nu! Vi måste åka till sjukhuset nu! Kör till sjukhuset! De försöker mörda oss! Nej men, låt oss vara! Shorta, shorta! Han pinnar sig åt dem! Du, följ med här. Ställ dig mot väggen. Va? Va? Ställ dig mot väggen. Samma gäller för dig, Carl Mikael. Vad nu? Ställ dig mot väggen. Ställ dig mot väggen. Ställ dig mot väggen, båda två. För vadå? Och så upp med händerna. Ja, men för vad? Alltså, det var Micke som... Niklas, backa. Har du någonting på? Nej, ingenting. Ingenting. Har du någonting vast? Nej. Så här va, grabbar. Nu har ju mina kollegor varit lite konstiga här. Hände. Och varför vi stoppar er bara för att det var ett slags kompromiss, helt klart. Men nu är det så här. Att du, Per Albin. Ja. Eftersom du puttade en sjukvårdare så kommer du att få en böter för det. Jag har inte riktigt med dig, du sprang iväg. Hur mycket ligger den på då? Det kan vi kolla på. Men alltså, är du seriös? Jag är fullt seriös. Varför skulle jag ljuga om en sån sak? Men jag tror det är redigt av... Jag går in och köper en macka. Nej, nej, du ska stanna här. Du får vänta här. Jag ska köpa en macka sen. Här får du en macka, Per. Kolla, du får ju macka. Nej, men... Varsågod. Jag kommer gå... Alltså, hej då, nej, gå ställ. Nej! Ja, just det. Carl Mikael, du har varit på busemör hela dagen. Och så säger du... Hej, jag är slöv! Nej! Ja, Tim, du är på hela... Du är på storbild här inne nu. Wow! Klipp där chatten, skicka till Tim. Glöm inte, checka in cyrusbonus.se grabbar, 18+. Oj. Fattar du eller? Mikael! Vad fan? Hjälp, Micke! Här, Micke, här! Micke, hjälp mig! Han sprang förbi. George jagar han. Nu blir det... Nej, nu kommer vi få sitta där 45 minuter till. För nu ska de bara... Nu ska de börja undersöka olaga intrång på polisiärt område. Så vi kommer behöva sitta. Vet du vad? Vi går och lägger oss och vaknar aldrig upp igen. A few moments later. Men du må pröva och kolla på ett par flapper, och kanske du kan gå och raka kitte, och kanske du kan spisa, och kanske du kan bara knulla. Nej. Vad är det ni har kollat på för att lära er norska? Ja, men alltså kudder, jag talar norska, jag bor i Oslo. Jag vill bara använda Gilute Fusion Power på min Venusberg. A few minutes later. Ifrån din systers vänstra tutte som jag för övrigt sög på och fick ut mjölk ifrån. Vitamin D. Det är roligt, Pelle. Du börjar komma till mig nu. Jag börjar få ont i min hjärta. Jag vill bara gå och lägga mig. Det kom ut mjölk. Ja, det... Lexikon till din systers tutte, vänstra dessutom. 3 days later. Jamar! Arne! Hallå! Hallå. 3 weeks later. Wallahi, jag garv åt dig nu, bre. Hallå! Hallå! Ja. Nu börjar jag tappa tålamodet här. Ge över din telefon. Va? Ge över din telefon. Tack för det. Vad sa du? Förlåt. Jag menar inte det. Ge telefonen. Nej. Här, ta den. Ta allt. Ta allt. Dumme. Gör vad fan du vill. Ta ut oss härifrån bara. Här, ta den. Ge mig telefonen. Ta den. Tack. Ta den. Many months later. Alltså, kan... Vad fan är frågan om? Åh, nu är han igång också.
Det var det sista vi behövde. Du kommer upp. Det här, han tror han hjälper mig. De kommer tro att polisen är hackade och nu kommer de lägga det som PO1. Du hjälper inte oss av att göra så här vem du än är. Undersök det prio 1. Polisen kanske är hackad. Lås alla VPN-lösenord. Och ta ytterligare 40 minuter. 6.5 hours later. På Gud, vi lider! Släpp ut oss! Vi pojkar över! Allt ni tror vi har gjort. Ja, allt! Jag har inte Tourettes längre heller. Jag har ingenting! Släpp ut mig bara! Jag kommer aldrig vara jobbig mot någon igen! Släpp ut mig! Du har inte Tourettes på pappa. Men ja. Nej, jag vill inte ha någon motförklaring! Släpp ut oss bara! Ja, det är ingen motförklaring, men du håller på att behandla oss. Ni är kvar här alltså. Vi har suttit här en timme, jag håller på att gå in i väggen, snälla. Hjälp mig, jag är skyldig till allt ni tror. Allt gånger 10, bara bomma in mig på livstid. Snälla. Vänta, åker okay, jag på våld mot tjänsteman? De har stått och debatterat i en timme för att hitta på egna saker. Vet du vad? Jag mördade 4 poliser. Bura in mig! Nej, lugna dig, Camilla. Lugna. Alltså, ej, det här är det sjukaste jag varit med om. One eternity later. Nej, bara. Camilla, du erkänner inte misshandel, ja, antar jag. Ja. Ja. Men han har ju inte ens gjort något! Han har ju inte ens puttat! Jo! Han har ju inte ens puttat henne! Han har ju inte ens puttat någon! Jo, jag har gjort det. 2000 years later. Snälla Walker i framtiden, kan du ha alla mina ärenden? Ja, jag tar det. Ta plats framför väggen och starr still. Kolla rakt fram och sen halla du käften. Jävla idiot. Boys, jag tänker inte dra ut på mitt outro nu. Don't forget to subscribe. Don't forget.